Hasse Hund är dagens första kund. God dag, butiksägaren. God dag, herr Hund. Jag skulle vilja köpa lite hundkex. Lena, har vi några hundkex hemma? Nej, men vi har en leksakstelefon. Hur mycket kostar den då? Den kostar 100 kronor, tack. Tack då. Nästa. Nej. God dag, butiksägaren. Jag skulle vilja ha ett färskt bröd, tack. Tyvärr, men du kan få ett litet dockskåp. Ska jag ställa det här i kassen? Ja, tack. Ja, då blir det 1 öre, tack. Åh, så mycket har jag faktiskt inte. Du kan betala nästa gång du tittar in. Oj, snacka om hårt slit. Ja. God dag, butiksägaren. Vad kan jag köpa i er butik för flera miljarders kronor? Lena, har vi någonting i butiken som kostar flera miljarders kronor? En morot. Ja, toppen. Karin Kanin älskar morötter. Det är slut för idag. Pappa Gris är här för att hämta Greta och Lena. Pappa, har du jobbat hårt idag? Ja, jag har jobbat jättehårt. Vi har arbetat jättehårt vi också. Vi har varit butiksägare. Bla, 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 bla. Klart slut. Skriv ut. Mamma Gris är färdig med sitt arbete. Okej, Georg. Vi kanske hinner spela en omgång med glada fru Hönan-spelet. Det förtjänar vi. Oj, solen tittar fram igen. Och se vad som mer tittar fram. En regnbåge! Greta och Georg älskar regnbågar. Regnbågen, den tittar bara fram när det regnar och är soligt på samma gång. Oh. Och den har alla våra favoritfärger i sig. Ja! Rött och orange och grönt och blått. Men vet ni vad man kan hitta i slutet av regnbågen? Nej! Man hittar en skatt där. Åh, kan vi försöka hitta skatten nu? Ja visst! Slutet på regnbågen verkar ju vara där borta på nästa kulle. Framåt! Sol och regn på samma gång, då sjunger jag en regnbågssång. Regnbåge, regnbåge, rött, orange och gult och grönt och lila och blått. Regnbåge, regnbåge, sol och regn på samma gång. Nu är vi framme. Åh, men var är regnbågen nu? Den har flyttat till nästa kulle. Din busiga regnbåge. Fort, vi kör i kapten. Regnbåge, regnbåge, sol och regn på samma gång. Det har slutat regna. Och nu är regnbågen borta! Inte var ledsen, Georg. För regnbågen kanske har lämnat någonting efter sig. Ja, jag ser något där borta. Har du hittat regnbågsskatten, pappa? Ja, tänka sig! En stor lerig vattenpöl! Hurra! Det här är den bästa regnbågsskatten i världen! Kom igen, bussen! Det här klarar du! Bussen lyckades ta sig ända upp till blåsiga borgen. Nu kan alla njuta av en härlig picknick. Vatten! Vatten! Vilken varm och underbar dag! Och ett sånt avkopplande sätt att samla in pengar dessutom. Vatten! Vatten! Pappa Gris har kommit fram till mataffären. Han är väldigt törstig efter allt springande. Nu ska vi titta i teleskopet. Jag kan se pappa. I teleskopet ser allt ut att vara riktigt nära. Åh, det var värst vad långsam han är. Nu är pappa Gris framme vid farfar Hunds bensinmack. Det går inte. Jag orkar inte mer. Pappa har stannat. Värst vad du svettas.
Du behöver svalka av dig med någonting som ger dig energi. Ta dig en isglass. Åh, tack farfar hund. Åh, vad god. Ja, ett bi. Sås, stick. Men kan du låta mig vara? Biet vill också smaka på pappa gris isglass. Nej, det är min isglass. Nu har pappa börjat springa igen. Och jättefort. Hurra! Sluta! Låt bli! Du kan stanna nu, pappa gris. Nu räcker pengarna för att laga skoltaket. Äntligen flög biet iväg. Fantastiskt, pappa gris. Efter den extra rundan har vi tillräckligt med pengar.